Ja, hörni, klockan har börjat närma sig 29 den här fredagskvällen i slutet av oktober. Och vi ska rikta blickarna mot... Det är alltså morgon. Ja, det är morgon. Det är helt upp och ner. Vi ska rikta blickarna mot Afrika, mot Kenya, där det hölls val igår. Och ja. Det var, gick faktiskt våldsamt till. 40 personer skadades och 3 dödades i samband med det här omstridda presidentvalet. Ja, jag går vidare till Johan Ripås. Ja. Förlåt att jag sa det här kvällen, det stör väldigt mycket. Ja, precis det. Ja. Valkommissionen beslutade igår kväll att skjuta upp valet till imorgon i vissa områden där säkerheten är hotad. Och SVTs Afrika-korrespondent Johan Ripås, du är med oss nu från Kenias huvudstad Nairobi. God morgon. God kväll. Du, vissa bedömare har beskrivit hur Kenya nu spricker på mitten. Hur skulle du beskriva läget i landet just nu? Ja, men det är ju...